Planer på att resa utomlands? Eller är du i behov av ett covid-19-test? Anelia Care Gävle erbjuder antikropp, antigen, PCR-test med resultat samma dag. Vare sig ni är ett företag eller en resenär, oavsett nationalitet, hjälper vi er med covid-tester på er arbetsplats eller för resor. Och självklart arbetar vi även med Svenska e-hälsomyndigheten och utfärdar EU:s digitala covid-bevis. Boka en tid på vår hemsida idag. Välkommen till Anelia Care Gävle.